spelat fotboll ända sedan jag var en liten grabb. Jag började när jag var 5 år gammal. Jag kommer ihåg att jag började spela med mina kompisar på gården. Och det var roligt alltså. Man fick kompisar och det var ett bra sätt att ha kul. Och istället för att man var ute och busade så spelade man fotboll. Och efter jag började spela på gården började jag ett lag också. Träna, det är olika. Jag tränar nästan varje dag om jag ska vara ärlig. Med laget på kvällarna och individuellt under dagen. Jag tror absolut att jag har det som krävs för att bli en av de åtta. Trots att det är väldigt viktigt med självförtroende om man ska lyckas. Om 5 år spelar jag Arsenal. Arsenal, jo, för att det är mitt favoritlag och det är en dröm att bli coachad av Arsene Wenger och spela med Arsenals matchtröja på Emirates Stadium.